Ato
Men trots detta vill jag påminna alla om dem som förlorar sina liv i att försvara gränserna för att uppehålla vår frihet. 90-talet såg en bild av frihet och framgång innan det blev snabbt avbruten av en meningslös angrepp från vår grannar. Igen såg vi tusentals ungdomar och frihetskämpar som var redo att beskydda sitt land. Trots allt detta så var det vårt folk som var redo att bygga upp vårt land och se framgång för vårt folk. När vi minns denna dagen av frihet så vill jag påminna alla om hur många vi var tvungna att uppoffra
för denna dagen. Och som vi ser idag, den nya generationen Mendeley, som trots allt de motståndigheterna står idag starkt och kämpar för vårt folk. I denna dagen vill jag bara påminna alla om att det är väldigt viktigt att komma ihåg allt detta. Det är med